Laszlo och Laszlo släktkrönika. Min far har levt ett äventyrligt liv. Han skrev en samling korta historier, publicerade på spanska, ursprungligen endast Solo el paisaje cambia, endast landskapet förändras. Pappa var en ganska melankolisk man. Så det är inte alltid något optimistiskt budskap, utan det säger att även om landskapet förändras så förändras inte människan i sig själv. Vi är ganska konstanta över tiden och inte så där jäkla roliga. Jag däremot, som har skrivit andra delen till Laszlo och Laszlo, släktkrönikan, är betydligt mer optimistisk. Till och livsbejakande till min läggning. Jag har ingen son som ställer till en massa problem för mig som min pappa hade. Så kanske är det orsaken. Hur som helst, tillsammans har vi haft, har vi äventyrat i över 100 år. Och Laszlo och Laszlos släktkrönika täcker dessa 100 år. Det blev 22 korta historier av far, 24 av mig. Och jag tror att det här är en ny form av litteratur. En krönika, en släktkrönika som täcker över 100 år och där varje kort historia har en inledande biografisk eller i mitt fall autobiografisk paragraf. Ger den här släktkrönikan en känsla av kontinuitet och biografi som jag tror är något nytt för litteratur. Den finns på spanska, franska och engelska. Och den håller på att översättas till italienska. Delar av den finns på svenska. Och jag letar efter både svensk förläggare och översättare. Laszlo och Laszlos släktkrönika.